blivit något knallsuccé det här bytet, därför att efter det har det blivit en seger och en oavgjort på 7 matcher. Nu ska vi se, kommer Helsingborg här, skottläget, och det där är mål direkt minsann! Oj, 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 vad är det som händer? Direkt i den första matchminuten så är det mål för Helsingborgs sida, och det är då Josef Amoako som är den då som står för mål i den första matchminuten minsann. Jaha, ja. Ja, här gick det då undan. Det var värst. Ja. Då tar vi och tittar på det här förstås. Så sitter jag och pratar om tränarbyten, och då passar Helsingborg på de filurerna att göra mål. Och det är ju en perfekt träff han får. Och målvakten Felix Jakobsson är ju mer eller mindre chanslös. Det är perfekt anlagt.